I dagens avsnitt av Kväll med Svegod. Hanif Bali är rubrikernas man de senaste dagarna och oavsett vad som är sant eller inte lär han få svårt att fortsätta som vanligt. Vi känner metoo och pöbelstormarna blåsa upp igen och frågar oss vad som händer nu. Dessutom tar vi en titt på Aukus. Den nya försvarspakten som fått Frankrike att gå i taket. Vad var det som hände? Och vad betyder det egentligen? Mm. Vet ni vad Welt är för någonting? Världsbarndagen, ja. Um, är det något ni firar? Här, eller? Jag har aldrig hört talas om. Jag vet Menelösa var kul. Det 28 december ja. fyller min son år. <laughs> Jag en fick en dotter på 20 det. april och du fick en son på menlösa barns <laughs> ja, det, det är olika. I ja. fick jag en son på Norges nationaldag, så skämt det ligger på mig. Liksom. Ja. Ja. Det är ju jättekonstigt. Jag har försökt luska i det här. Det är alltså så att när, det här, när den här podden kommer ut den 20 september så är det Welt Världsbarndagen Tag, mm. Det är en röd dag, som man är ledig i Tyringen är det det? Mm. Eh, ingen annanstans eh, i Tyskland. Och, eh, ja, alltså, internationella barndagen eh, finns det ju, men den är 20 november enligt vad jag kan hitta. Mm. Eh, och När jag försöker då hitta det här weltkinder vad är det för någonting? Då eh, får jag fram då att det här var något som beslutades av FN 1956. Um, att man skulle då ha uh, Världsbarndagen, eller Internationella barndagen, eller vad det nu kan heta, den 20 september. Men den här informationen hittar jag bara på tyska. Mm. Uh, och alltså Det här är då en, en röd dag sedan 2019 i Thüringen. Men som sagt, inte något annat för Bundsland, inte något av de andra 15. Och inte uh, någonstans i världen. Uh. Uh. Nej. och Det här instiftades ju då, alltså 2019 då, då med... Eh, eh, vad heter han? Bodo Ramelov, eh, Linke, alltså kommunisten som, som ministerpresident, eh, som då instiftar den här nya, det här ska vara en dag då vi ska vara lediga och fira. Welt eh, Och Jag börjar ana en konspiration här. att det mm. alltså, Den här dagen, Alltså det är, verkligen, det är han, här kommunisterna har hittar på det helt själv. Eh, det är så jäkla mm. konstigt. Alltså Jag hittar information på tyska, men just det här 20 september men kan det vara en dag som att det var typ så Sovjetunionen la in det som förslag till FN och det blev nedröstat? <laughs> ja, det är mycket möjligt. Alltså. Och Det är så typiskt också. För att anledningen till att eh, då ville ha en sån här röd dag till det var att man tydligen hade en dag mindre än de andra. De andra mm. hade elva dagar och hade bara tio dagar. Berlin hade samma problem fram tills nyligen. Då gjorde man 2018 tror jag var, gjorde man 8 mars till röd dag. Alltså internationella kvinnodagen. Och Det är också ett vänsterstyre. Och det här är ju vänstern liksom i sitt esse. Det här med att traditioner... Alltså Det finns inte grundat inom liksom tradition, eller mytologi eller religion. Eller någonting, utan det är så här, nu har FN skapat den här dagen. Så Den ska vi samlas kring. Alltså Det är det här uppluckrandet och förstörandet av tradition. Liksom Ersätta det med det nya, konstruerade Liksom, det, det, det är obehagligt. Jag överdriver jag nu. Eh, nej, det kan jag väl inte påstå. Det, det, det är ju ganska, eller ja, väldigt typiskt. Får man, får man ju säga. Eh, och Det, det är ju så de försöker här också. När de ska... Ja, just 8 mars har det varit förslag på lite då och då. Så att det kommer ju säkert för det senare. när Man byter ut såhär, julafton eller något så småningom. Det finns ju också den här idén om att byta ut. Alla, eller ta bort alla helgdagar så att man får ta helgdagar när man vill. Så att det ska bli mer rättvist så alla får ha helg när de känner för det. Mm. Snacka om att inte vilja ha någon gemenskap i, inom ett J land. Liksom. Jättesmidigt att planera skollov och sådär. <laughs> ja. Ja, det här är i alla fall anledningen till att jag har bett er komma in sent på söndagskvällen eh, till studion. Um, för att Vi spelar egentligen in de här poddarna då på förmiddagen eh, på måndagar. Men nu är det så att eh, min fru har ett deltidsarbete på ett företag som jobbar med hela Tyskland, eller hela Europa egentligen. Eh, så de kan ändå inte vara lediga, för de har liksom kunder och sånt i andra delstater som vill ha hjälp, eller hon jobbar inom kundservice. Eh, det blir väldigt svårt då att bara stänga ner kundservicen för, bara för att kontoret ligger i Tyringen. Eftersom mm. att ingen annan är ledig då. <laughs> det är så himla dumt. Så de måste jobba, visserligen med bra OB och sådär, men det betyder att jag är ensam med barnen under hela förmiddagen imorgon. Och Då blir det ingen poddinspelning. Så att Vi spelar in det här liksom redan kvällen innan. Och det är också anledningen till att vi inte kommer kunna säga någonting om kyrkovalet. Eftersom att vallokalerna precis har stängt när vi spelar in det här. Men vi kan väl säga så här, om det blir ett intressant resultat, om det finns någonting att resonera kring, så kanske vi kan göra en, en kort bonuspodd i veckan om kyrkovalet. Ja, det kan vi göra. Men vi kan konstatera att fel parti vann. Ja, det, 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 det vågar jag sticka ut näsan och säga. Mm, kan vågar göra. du? Uh, Okej, okay. men då ska vi se. Vågar ni båda uh, ta, ta, med fan, ta gift på det? Alltså, om det... Okay, uh, jag vet inte. Om inte fel parti vann så ska ni uh, jag vet inte. Det beror ju också på i så fall vad man menar med vann. Någon som precis kommer in, det kan ju vara en vinst för dem. Ja. Eh, någon som... Oh, Einstein och hans relativitetsteori. Ja, Allt är relativt. Vi, gör, ja, vi ja. skiter i det här bara. Vi går vidare. för att Det går ju inte. Vi skulle gissa, men det är ju helt värdelöst. I och med att om vi har fel så är det ju jättetråkigt om det inte ens släpps innan <laughs> Resultatet finns. Så att Det är ju jättedåligt. Ja. Har ni röstat då, mina herrar? Nej, jag får inte rösta. Jag får inte heller rösta. Har du röstat? Ja, jag har röstat. Jag får rösta. Jag tog, jag tog mitt, mitt eh, kristliga ansvar. Det var bra gjort. För att Gud är demokrat. Ja. Jesus han Gud vill att du röstar. Ja. Jesus det är, väl, är det val, femte nämner. eller sjätte budordet? Jag minns ja. inte. Du skulle rösta, rösta i kyrkoval. Ja. Jag måste ändå säga lite snabbt bara, för jag lyssnade på radio. Jag har suttit och kört bil i princip hela dagen. Och då lyssnar på radio om kyrkovalet och då intervjuade de någon höjdare. Så jag tror det var Vanja Lundby som förklarade varför det var bra att partier ställer upp i valet. Mm -hmm. Och då sa han att det är bra att det finns partier som folk känner igen sig i och med att folk inte har en aning om vad kyrkopolitik handlar om. Så att då är det är bra att de röstar på något de vet vad det är. Där ligger vi alltså. Ja. Och det är ju samma argument ungefär som brukar användas i vanliga val. Det viktiga mm. är inte vad du röstar på utan att du röstar. Ja, det är väldigt, väldigt. Uh... Fint av dem. Um, nu då får vi passa på att hälsa alla er lyssnare också. välkomna då till kväll med Svego, ett avsnitt 156 som faktiskt spelas in på kvällen. Men redan på kvällen på söndagen, då, 19 september, och släpps den 20 september. Uh, och Som vanligt då, samma dag som vi släpper den här podden, alltså på måndag 20 september, har vi också en livestream som går 21.00, bland annat på Youtube och Odyssey. Uh, och vi ska bland annat då prata om terror från vänster. Men häng med på det så eh, förstår ni vad det kommer handla om. Jag vill passa på att, eh, hälsa extra varmt välkommen till alla våra stödprenumeranter. Jag hoppas ni gillade bonuspodden eh, som kom i torsdags. Många fina kommentarer kring den. Och, eh, sedan senaste eh, podden så har vi ett gäng nya stödprenumeranter som vi vill hälsa välkomna. Det är Jonas S, det är Mårten, Det är är Wasser88 Andreas R, Jake Force One, Victor NL, Elias E, Semlan 9955, Silverklinga, Per N och Daniel V. Stort tack för ert stöd och eh, välkomna som stödprenumeranter. Vill du bli stödprenumerant, gå in på svegot.se. Vi ska snacka lite Hanif Bali. Yes, det är dags. Ja, eh, vi kommer liksom inte runt det här eh, och behöva prata om det. För att han har ju varit alltså, vad säger man, rubrikernas man de, den senaste tiden. Mm. Uh, kanske inte på det sätt som han hade hoppats på. <laughs> <laughs> Varje gosses dröm. Ja, ja. Lite post-metoo-uthängd. Ja. Ja, det är väl gött. Ja, och det finns ju såklart, man kan göra många kopplingar tillbaka till metoo, hur det här faktiskt går till och, och problematiken i liksom, vad ska man säga, pöbelvälde mm. <laughs> faktiskt. För att ja, det finns många bottnar här. Men om jag är bara kort då, det är ingen som har missat det. Men eh, det började då komma ut i, i veckan att eh, en toppmoderat eller en riksdagsledamot från Moderaterna hade då anklagats för ett... Eh, vad var de kallade det för? Ett oacceptabelt sexuellt beteende? Eller något sånt där. Vilket det ja, det låter som beskrivna ja, i allmänt. Men, ja. <laughs> ja, det börjar med något sånt där. Och sen det typ, eh, att han har försökt få ja, bilder av barn. och sådär. Eh, Sexuella bilder av barn eller någonting. Finns det väl någon, <snos> finns det väl någon lag emot misstänka? Uh. Ja, precis. Ja, det finns... Och, och, ja, och det börjar så och sen går Bali själv ut och dementerar det här. Det här är absolut intressant. Och Rätt snart börjar ju internet få reda på vem den här personen är som har anklagat honom. Mm. Eh, vilket då skulle jag säga ger ganska bra stöd till Balis version. faktiskt. Även om såklart vi inte vet. Eh, det är, och Det är lite det kanske som är poängen här snart. Eh, men nu har då Bali tagit en så kallad politisk timeout. out eh, Det har inleds en förundersökning. Eh, och Det är lite där vi är idag. Men den jag, stora... Ja, förlåt. Kör. Jag, har, jag har missat, jag har faktiskt missat vem, vem det är som anklagat. Ja. Faktiskt. Um, det är en, en tjej, hon har varit rätt aktiv på Twitter också. Hon hamnade i en dispyt med Therese Verdun på Twitter en gång i tiden. Jaha, ja. uh, och höll på, för Hon var väldigt arg på det här med skampatrullen. Ja, ja. Uh, och, uh, det var, alltså, det var, Jag kommer inte ihåg exakt förlopp, men det var ungefär så att hon jag la upp en bild på sig i en kort kort kjol och frågade okay. Therese om, vet, ja, men, är den här för kort för dig. Varför man inte gå så här ute. Eller något sånt där. Eh, och, Therese gjorde då en poäng av att alla har vi gränser för anständigheten. Eller mm. varför lägger du inte upp en bild där du visar hela härligheten? Nu formulerar mm. jag det lite vackrare. Då. Eh, Just det. Något sånt. och eh, sa, så ja, lägg ut sådana bilder då om du, eh, om du inte har några gränser. Och poängen mm. är just att alla har vi, olika, har vi gränser för vad liksom, det finns så här bör man inte bete sig. Och då polisanmälde den här tjejen um, tres för att hon hade krävt sexbilder på minderåriga. Sex det blev här en kampanj på Twitter, alltså en riktig hatkampanj mot, och den påtvingar sig fortfarande, om att hon är hon, är, hon vill ha barnporr och du vet, de har, hela den här... Det är helt sjukt. Mm. Det här är alltså, hon heter Anastasia någonting. Ryska? Det jag tusan. Det är väl kanske ett på namn det där. Men, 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 äh... jag, alltså, jag bara känner direkt att jag måste, jag måste inleda en, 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 en liten relation med Anastasia. <laughs> jag känner ett, ett behov att skicka meddelanden till henne. Det skulle ju aldrig kunna sluta illa. Nej, jag, tror att jag, jag, min, jag tror att jag kan hjälpa henne. Är väl, henne. Det, är väl också, är, är det inte så att det är fler som riktar anklagelser mot Bali? Det är, det är väl, han har väl valt att lyfta fram henne medan det hävdas från, från de anklagarna att det rör sig om flera personer. Det är ingenting som jag har sett någon bevis på i alla fall. Nej, Jag har inte heller sett någon bevis, jag har bara sett påståendet. Ja, men för det finns ju en del konstigheter här också med det som verkar vara då juristen eh, som ligger bakom anmälan eh, är då också ihop med det här barnet tydligen. Eh, och eh, också är kopplat till SSU. Alltså det, men så här. Men, vi måste ju bara konstatera att vi vet ju inte. Hanif Bali kanske har bett henne skicka nakenbilder. Jag vet inte. Eh, men det är lite här som är poängen. Att... Men det är lite också det som har lyfts fram verkligen ordentligt sen. Det har ju inte varit det här med nakenbilder eller så. Det, det har ju tonats ner. utan Det har ju snarare handlat om att han har lämnat någon superlike på, på, vad heter det? Ja, någon sån där chattgrej där man är för att flirta med varandra. Det också Tinder. Tinder heter det. Tinder. Eh, att han ska ha lämnat någon superlike där. <laughs> vilket är större än en vanlig like. För att en Jag vill -like också vara på Tinder. Något. Om ja. Ja, jag har förstått det rätt, så en superlike det fungerar så. För att på, Twitter, på Tinder är det så att om man trycker like på någon så får inte den personen veta det. Om inte den också trycker like på dig så är det såhär, åh, ja, oh, ni matchade. Ah. Eh, men om man då betalar pengar så kan man skicka en super like. Och Det mm. gör att den här personen direkt får, alltså det, blir, det blir mer eller mindre liksom en så här förfrågan. Du vet, vill du ah, matcha med och Det är det han ska ha gjort. Men då har de alltså varit goda vänner i ett par år. Så att, Det behöver inte betyda mer än att han bara skojar med henne. Kom han, ihåg, om han ens har gjort det. Kommer ihåg nej. Jag, uh, Mike Pence? USAs före detta vicepresident. Han hade en policy. Han gick aldrig på middag eller befann sig någonsin ensam med någon annan kvinna än sin hustru. Mm. Aldrig fanns han i ett sammanhang där det bara var han och en annan kvinna. Jag förstår Mike Pence. Mike Pence är en klok människa. Ja, när, det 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 med med. Ja. när det gäller det i alla fall. <laughs> Nej, men det här visar ju uh, jag, jag har ju svårt att inte skratta åt hela det här, bara för att, uh, bara för att det är så uh, Det är så, så intrikat och så liksom, vulgärt och uh, knäppt och allt på samma gång. Uh, sen, sen, uh, uh, det är ju svårt som sagt att, att säga att den, den eller den är skyldig eller inte, men, men mycket talar ju för att, att alla är lite skyldiga. Det, det kommer ju väldigt lämpligt i alla fall. Precis mm. när det är dags för Moderaterna att välja vilka som ska kandidera till riksdagen. Precis. Då dyker det upp. Eh... Och för bara säga det, den här eh, advokaten, det är också en utländskt namn, jag minns inte exakt hans namn nu. Eh, han eh, har ju dessutom då hintat i flera månader på Twitter att de ska släppa någonting mot Bali. Mm. Och sen gör de det, eller så, liksom, att det ska hända någonting. Att han kom, ja. Alltså tydligt att han har vetat om det här eh, och att det liksom någon gång ska offentliggöras. Och så görs det just nu. Som du säger Björn, det, alltså, det är för bra timing för att vara en slump. Mm. Det är ju definitivt ingen slump. Oavsett om något har hänt eller inte så är det ju ingen slump att det kommer precis just nu. För att blir han friad och allt sånt där så, så blir han ändå det så pass sent att de inte kan ha med honom på kommande listor. Så att de som vill ha bort honom, de har ju lyckats definitivt samtidigt. Jag menar, folk höll på gnällt på att ja, de moderaterna. Varför stoppar de honom? Ja, säg att han är skyldig. Ska de ha kvar honom då, tills det visar sig? Det är självklart måste de ju av politiska skäl och populistiska skäl stänga av honom just nu. Mm. Kan ju inte ha kvar honom när han utreds för, för sexuell brottslighet. Mm. Nej, det kan man ju inte. Uh, och, och, och folk håller på gnälla. Ja, men uh, ni, ni som har hängt ut honom på Twitter och så där och ni som har uh, spekulerat. Men det är väl klart att folk spekulerar. En, en uh, moderat riksdagsman misstänks för våldtäkt. det är Klart man vill veta vem det är. Våldtäkt? Eller Nej, inte våldtäkt, Nej, men, tar du men sexuella uh, någonting. Men, men jag förstår inte, han, jag har läst någonstans att typ hon var, media var ju rolig som vanligt, så att ja, hon är, det är ett barn som är över 15 men under 18. Så här. Ja, då vet man att det är de högre spannen, att mm. hon är typ 17 eller typ så när det jo. hände. Ja, och, och enligt vissa uppgifter så skulle då Bali ha varit att det var länge sedan? Nej, nej det men det, det inte, är något helt nej. annat. Det en grej som någon moderat började sprida för att det skulle förvirras ihop allting. Ja, ja. Nej, hon var väl 16 tror jag när de inledde samtal. Och han var, ja, hon är 19 nu, så det är mm. tre år sedan. Okay. Och hur gammal har ni för Bali, bara så att vi vet? Han är väl 35 30. kanske. Ja, Men om du tar hälften plus sju, då är vi ändå i närheten. Men inte han gift också? Nej, han har i alla fall en, en flickvän. Jag tror till med de är förlovade. Men det låter ju vara osagt. Han hon... har en fin bil i alla fall. Ja. Ja. Det, men det, jag tror att hela saken här också, varför det också känns som metoo. Det är ju för att den här äh, kvinnan, eller flickan som hon kallas i media. Äh, helt neutralt. hon äh, det har fortfarande inte presenterats, alltså för, för oss utomstående, så har det inte presenterats ett enda bevis alltså som bevisar att Bali skulle ha gjort det här. Och Ändå är det så tydligt att alla Balis motståndare, vi är ju också Balis motståndare, men jag tänker mest på vänstern, så att säga mm. de har ju redan bestämt sig. Han är skyldig. Och egent, alltså, Vad som händer i den juridiska processen spelar ingen roll. Vilka... Liksom motbevis, om man kan kalla det för det, det är svårt att bevisa sin oskuld, eh, alltså, Bali än presenterar, så kommer eh, de redan ha bestämt sig. Eh, vad som är sant här eller inte är för dem ointressant. Eftersom mm. att det här, de ser, det här ser de bara som ett politiskt verktyg. Jag lyssnade på eh, det, det, det här AMK morgon, Martin Sonebys podcast, så då är det komiker, men alla de är vänster. och De pratade en hel timme om Hanif Bali och de var så himla glada. De sa rakt ut, jag tycker det är så jäkla skönt att han åker på det här nu. den här jävla rassen. och du vet här De var så himla glada och äntligen liksom blir vi av med honom. Och, sådär. Och, de var helt... och Så läste de då Balis försvar och tyckte att du är dum i huvudet. Liksom, de har ju redan bestämt sig. Han, är, eh, han har gjort det här. och Då är frågan, kan han överhuvudtaget komma tillbaka? Alltså, vad ska krävas? För, att för Moderaterna blir han ju ännu mer en belastning än man har varit tidigare. Ja, jag vet inte. Det är Lite grann beror det på honom själv men framförallt beror det på Moderaterna. Och om de är så sugna på Det, det tror jag inte. Uh, nu, nu ska det ju vara en utredning, det är åklagare är inblandad och, och sådär Och som du säger, det springer ingen roll vart det landar. Han är ju dömd, eller han, han är anklagad dömd, uh, och dömd. Och uh, ja, det, det är inte med mig det. Uh, jag har svårt att se, med, med tanke på hur medielandskapet är och med tanke på hur, hur stor och, och relativt stark den här uh, liksom chattervänstern är ändå, så blir det ju svårt för dem För han kommer alltid vara, vara han som var misstänkt för. Mm. Det är ju där som är problemet. Va? Uh, att, att, att anklaga någon för den här typen av uh, brottslighet, till och med det räcker. Så, ja, men du, du bad en tjej som var 17 om en nakenbild. Uh, det, det låter väldigt illa när det, när det heter att du groomar ett barn för liksom, sexuell posering. Mm. Um, och det, Därför vinner de. Det räcker med att anmäla för något sånt här. Det spelar ingen roll var det slutar. som sagt. Utan han är, Jag tror att han är bränd. Sen kan han bli Uh, han kan bli opinionsbildare. Han kan bli någonting annat. Va? Men, men att han skulle kunna vara kvar för Moderaterna, det har svårt att se var det än landar någonstans. Nej, det tror Jag tror där är ankörd, Han har gjort sitt uh, i, inom uh, riksdagen. Mm. Definitivt. Uh, men jag menar, Han får säkert mm. vara kvar på bulletinen. Han får säkert uh, nya jobb som opinionsbildare. Han har sin riksdagspension. Ja, ja. Det kommer ju inte gå någon nöd på honom på det sättet. Jag tycker inte synd om han är Bali. <laughs> är är, men, men poängen är här då att Ja, men själva processen är ju tragisk. Om, om ja. det visar sig att han är oskyldig så är det ju fruktansvärt tragiskt att, att man kan göra så här. För att han är ju körd oavsett. Mm. Men just i hans fall så har han ju andra saker att, som man kan göra. Men det är men. ändå tråkigt. Sen att han skulle bli en större belastning för Moderaterna tror jag inte. För jag har svårt att säga att han har varit någon belastning alls. Möjligen när han attackerade Carl Bildt. Men annars har han ju... De har ju haft glädje av att han har varit mycket mer radikal än vad partiet Men Här finns ju en annan sak som jag tycker man återvänder till och hamnar i hela tiden. Det är Varför gör de så här varenda gång? Alltså, eller ja, kanske inte varenda gång, det är väl många som inte gör det. Men det är ju verkligen ett öppet mål. Ja. Jag förstår inte Hanif han har suttit på Varför är han på, på, på Tinder? Mm. Alltså, om han nu har en flickvän. Och, och, och ja, men det hade skulle ja, varför... ha varit innan han träffade henne, tror jag. Men det spelar ja, ja. fortfarande ingen ja, roll. Då... Nej, jag tycker nej, inte nej, nej, det. En riksdagsledamot nej, nej. ska inte vara på Tinder. Det, är ju, alltså, det måste ju bara rent säkerhetspolitiskt vara idiotiskt. ja fast en riksdagspolitiker ska ju inte vara moderat eller sysse. Eller, <laughs> nej. Nej, jag håller med dig. Alltså, jag kan säga så här, i, vår, i i det framtida Sverige, i det fria Sverige så kommer det inte vara acceptabelt. Men i, i den, den liksom, eh, sådomsoppa de vi lever i så, så är ju... Att vara på Tinder kanske är det minsta problemet med Hanif Bali i sådana fall. Alltså, om, man, om man tänker på att han är iranier och lite sådana där saker. Men, är det någon av er som har använt Tinder? Jag har ju jag har missat hela Tinder-grejen. Nej, att jag, jag har, har ju inte det. Nej, Men jag har inte jag... varit singel under den här tiden som han har funnits. Jag, jag, jag har ju blivit äh, varse i alla fall. Jag, alltså, det Inledningsvis som sågade jag i Tinder som jag sågar allt. Allt som är liksom, tekniskt sågar jag ju naturligtvis. Jag tycker att man ska träffas på helt andra sätt. Så. Uh, och så hade jag en, en, en vän här äh, som, som var single och var single länge. Och han ja, hade problem att hitta truntimmar och sådär. Och sen så, så sågs vi inte på ett tag. Sen så, så sågs vi igen efter några månader. Och han bara, då hade han träffat sig jävla bra sig också. ja bara, men vad kul. Vad gjorde du det? Var det liksom på någon sån här... Ja, hembygdsskola Nej, på Tinder sa han. Ja, då var fan på han, Tinder. Han Christine 87. Ja, men då, <laughs> då hade han liksom, han hade kapitulerat inför detta. Och så, och så sa han att nej, men det fanns en del, det fanns ju bra tjejer där också. Och Då tänkte jag att jag kanske måste omvärdera det här. Det kanske är så att Tinder är där det händer. Men så här jo, tror Så jag. kan för... det mycket väl vara, men det spelar ingen roll. Alltså, en riksdagsledamot ska ju inte vara där. Det, det är nej. ju ändå ett ställe där, som är till för att skaffa sig en partner, om jag inte har missförstått det helt och hållet. Det ja. kanske visar sig att nej, du, det är inte alls det är det. Du får man... inte riksdagspolitiker skaffa sig partners. Vad fan ska de? Ja, då men då kan de kan skaffa sig partners någon från annanstans. Fan, de, de, har ett, de har ett riksdagsgym där bara de kan gå och gymma. De kan ha ett eget Tinder där bara de får vara. Men det är ju jättebra så för sossen och Sverigedemokraterna i, ja. i jävla. Det är ju sparkarna eller vad det var. Ja, inte han. Skalina. Men jag ska tror Tinder när det kom, för det, det, det bygger ju egentligen på en bög, det här Grinder. Ja, och det är ju fokuserat den, den Ja, men du du, ju det är jag förstår, är mycket du. mer fokuserat på att man ska... Alltså det är så här för att hitta ett, någon att ligga med på lunchen. Typ. Uh, bögar har ju lite andra krav. Till den jag uh, pratade behov. om det här förut. Det är därför jag vet det. fantastiskt <laughs> <laughs> <Och, skratt> uh, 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 Jag tror att Tinder... Jag trodde att det var så. Det är så jag förstått det från början. att det var. Men sen, idag är det väl den vanligaste -appen, liksom. Men... men Okej, det finns tusen problem med Tinder. Jag skiter i det. Jag tycker inte att en, spe speciellt inte en profilerad person som Hanif Bali... Alltså för mig är det att jämföra med att, eh, om Jimmy Åkesson använder eh, Tinder. eller vad som helst. Jag alltså, tror att han inte gör. det? Var... Nej, men det är säkert, säkert gör han, han sitter det. Sitter i husvagnen och, <laughs> och swipar pensel. Det är i sådana fall ett problem. <laughs> Hänger ut den där så att det fritt fram och går <laughs> Och böda campinget. Ursäkta. Jag För kan inte hålla som mig. som Ann Heberlein när hon pratar om Sverigedemokrater. <laughs> jag har hört så mycket om Jimmy. Så. <laughs> ja. Ja, nej, men visst. Uh, nej, jag, tycker att det, jag tycker inte att man som riksdagsledamot ska liksom hänga på Tinder. Det, det, det säger sig själv. alltså Att hamna i en honungsfälla, det finns inget lättare sätt att göra det. Sen var det inte säkert att det här var det. Vi, så, vi vet inte. Men jag tycker att hela den här saken med att uh, det här förmodligen kommer innebära liksom slutet på hans tid som riksdagsledamot. Åtminstone till nästa mandatperiod, vi får se liksom vad som händer. Men att man liksom kan tvinga bort någon genom något som kanske inte ens är, är det minsta sant. Um, för att pöbeln uh, kan bestämma det. Mm. Och Genom att vänstern, och vi ska prata mycket i, i kvällens livestream, ska vi prata mycket om uh, liksom vänsterterror och liksom hur man helt struntar i Alltså Den här dubbelmoralen i att man talar om åh, demokrati och yttrandefrihet och hur viktigt det är, bla bla bla, men det där är egentligen helt ointressant. Samma sak är ju här. alltså Sanningen är ointressant för dem. utan så här, Hur kan vi nyttja det här för att flytta fram våra positioner? Och det måste man ju ge vänstern. De är hänsynslösa. På, och Det är därför de har den makten de har idag. Jo, ja. så är det ju. Men, men det är också, den, den är ju väldigt avhängig en media som har tappat all all liksom allt intresse för att på något sätt rapportera på ett etiskt sätt. Jag menar, hade det inte varit för, för att massmedia plockar upp sånt här så hade det ju stannat inom vissa cirklar. Men då, då finns ju massmedia där alldeles oavsett vilken kant den, den är på för att liksom hugga direkt. Och det, det har ju också gjort att Alltså de slår sig på bröst om pressetiska regler och liknande. Men jag menar, Vad va spelar någonting för roll? Och det, det måste ju kännas bra jävla hopplöst när man hamnar i det här och har någonting att förlora. Det är ju därför man ska leva efter devisen att man inte har något att förlora om man håller på med politik. Um, ja, så att, nej, men Det är ännu ett exempel på hur de arbetar. Och, och, jag vet inte. Jag, många säger att vi ska bli likadana. Jag, jag, jag tror inte ens att vi kan det om vi så skulle vilja. Um, ja, alltså, vi får nog vidare i livestreamen här. Men nej, det tror jag inte jag heller. Vi har fått olika världssyn helt enkelt. Ja, men vi hade ju ett exempel igen. Till exempel, nu nere i Spanien var det va? Där någon, någon, någon bög eller flata hade blivit överfallen och fått rispat. Hade blivit så här, ja, någon hade ristat in någonting på skinkorna av alla ställen. Mm, mm, mm. Och det var ju jätte de stora demonstrationer mot, mot homofientlighet och sådär. Och visar det sig att man har gjort det själva. Det var ju ingenting. Um. Så att det var ju bara på. Mm. Och, och, och det där är ju om och om igen. Judarna bälter sina egna gravstenar och antirasister som hugger sig själva. Och, jag menar, det där sker med jämna mellanrum. Vi hade väl en uh. sverigedemokrat som försökte göra likadant? Ja, men han var ju mm. klänning Arnold hette han inte Gjorde han inte det? Jaha, den där ja. Det gick ju inte. Han försvann ju sen från SD. Vad gjorde han? men Det var väl han som ristade in ett hakors i sin egen panna. Jaha, jag tänker på någon annan som råkade ut för något liknande. Men skitsamma. Det är inte vår grej. Men jag vet inte. Det fortsätter ju att hända. Helt enkelt. Så att det här att, jag tror partierna måste väl också... Han heter David von Arnold Antoni. <laughs> Okej. <Okay. laughs> David von 2010. Arnold. Ja, ja. ja förlåt. <laughs> ja, men, nej, ja, jag hade ju förstått om det hade varit han gamla, gamla bonde men, Vad hette han då? Han som pratade om, om djursex i riksdagen. Ja, det är sant. Jag hade ju kunnat förstå om han hamnade i en sån här situation. Det gjorde han ju. Ja. <laughs> Ja, men jag tänker mest att, att Hanif Bali måste ju vara med så att Han borde ju fatta själv att det där kan användas emot. Det. Men uh, det är ju det som förvånar mig. Liksom. Mm. Eller tänkte han så här, Nej, men Tinder, ja, men då, då är ju 18. Det är 18 årsgräns. Då är de 18. Nej, då är han liksom lika dum som Paul Ludan. På vår Discord så är det ju 16 och då får man prata snusk med barnen. Liksom. Så är det bara. Ja, Vi får ju se vad han har. Sagt och gjort. Och det bara handlar om Nej, inte Paludan skiter jag i. Men, men uh, uh, Bali. Ja. Han, uh, det kanske visar sig att det till slut inte finnas någonting. Nej, men han är ju körd i alla fall. Och det är det som är det som vi, vi kan komma fram till. Att han är ju körd i alla fall som moderat riksdagsman till nästa val. Mm. Och, och Att det skulle bara ske av en ren händelse just nu. Nej, det här är ju naturligtvis uh, styrt. Uh, uppstyrt. Det, det kan vara så att han har gått i en fälla från, från start. Det skulle inte förvåna mig. Ja, det blir spännande att följa och det säger väldigt mycket om liksom, det, det politiska klimatet 2021. Det, och, och hur taktiken från metoo har fortsatt. Det det är också det här Man får aldrig ifrågasätta en kvinnas historia. Det finns ju faktiskt de som hävdar det, det alltså, mm. rakt ut. Mm. Eh, och Det ger ju kvinnor i det fallet då, eh, en absurd makt <går> över vem som ska få äta och inte. Ja, men Nu har kvinnor varit så förtryckta genom hela historien. Så att man kan faktiskt låta dem få den makten. för de skulle aldrig, En kvinna skulle aldrig missbruka den typen av makt. Någonsin. För de är godhjärtade varelser som bara vill väl. Amen på det. Tack för mig. Uh, vad händer på logik då, uh, Ja, det händer massa, massa <grycker> grejer. Jag, jag, jag kan ju inte prata om allting riktigt just nu. Äh, men någonting som har hänt precis äh, nu när vi lyssnar på det här så har vi ju lagt upp äh, tre nya böcker från Antelope. Äh, de skulle ju såklart haft framför mig nu så jag kunde sagt vilka det var. Det var en äh, Carl Smith mm. och det var en barnbok äh, som jag inte kommer ihåg vad den heter. Men det är gamla europeiska folksagor som de har äh, ja, illustrerat. Då. Och sen så är det en, en bok om hur man lagar mat. Med inte bara, men, men med råa ägg som ingrediens. Eh, Råäggnationalism. Egg Nationalism skriver en kille som heter råäggnationalist. Nationalist. Det mm. låter orimligt att han heter det faktiskt. Nej, det är hans namn. Det står på boken. Ja. Författare, Raw han egg finns, Nationalist. Han finns på Twitter också. <laughs> Då så. Finns ja. han på Twitter så? <laughs> Ja, kanske Tinder. Jag har ingen aning. Men vi ska kolla om det finns på Tinder. Ja. Men den här råäggnationalist boken och personen. Alltså det, där har man ju, det är något som jag har hört om. och Jag tycker folk verkar väldigt sugna på den boken. Mm. Och Sen har vi såklart slonkarna, de svenska twitter slonkarna som pratar om hur de slonkar råa ägg och sådär. Så det där kan ju bli en storsäljare. Men jag tänker, <laughs> på, vilka sätt kan man, på vilka sätt kan man... Kan du, ge, kan du hämta boken? Eller? Jag hämtar boken. Det är, alltså, ah. det är en grej idag att man slonkar ägg. Jag, jag såg Robert Almgren, vår vän. Han är en äggslonkare- Uh, han, han skrev om det där med, med äggslångt <laughs> det var så roligt. Men Det är en kokbok. Uh, alltså det är kokbok. 31 recept ser jag här. Uh, ja, men är men allt är inte en kokbok då? Ja, men det, kan inte vara, det är inte bara råägg. Du kan kan inte koka grejerna om det ska vara råägg. Eller det är så så det är, rå De är ju råa från början. <laughs> men jag antar väl att det är, det, är, det är ganska mycket text i början också om varför man ska käka råägg och bild på höns och grejer. Uh, <laughs> Det är ett, om man är inne på bilder av höns så är det fan toppnors. Då ska vi se här. Eh, scrambled ägg kan man göra. Men det är ju inte rått om du scramblar det. Mm. Så det är 31 äggrecept alltså? Ja, pocherade push, ägg. Men de är inte heller råa? lätt? Men de är inte råa? Men jag, jag inte det är, det. är jag någon kan form förstå. av lögn i det här. Jag, jag är ju bild på någon 20-tals muskelknutte. Ja, men det är han som han var den första ja. Uh, ja Fischermans ägg. Det är trevligt. Saken är den att det, det är lite roligt. Va? För det är att det, som inte ens kan I USA så har det blivit så här. Det är ju ett jävla liv. för att så här... Du kan inte äta råa ägg, då dör du. Det är mm. på riktigt vad jänkarna tänker sig. Och det, det, det ligger lite i att jänkarna har så förbannat dålig mat i många fall. Så att Det kan vara så att du dör. <laughs> det är salmonella i vartenda äggtyp. typ. Mm. Uh, I Sverige är det inte ett dugg konstigt att, att dra i sig, liksom, ha rått ägg på, på maten eller uh, liksom ett rå, rått ägg på råbiffen. Eller Men det är, inte... är Rocky? Rocke. ja. 80-talet. och sket man i sånt här och mådde ah, ja. bättre. Det är nu när alla jävla fnissmödisar sitter och... Uh, jag tittade på... Måste um, genomsteka köttfärsen annars dör du. Nej, ät en mm. Sådär. <laughs> Jag tittade på det här programmet uh, Sveriges starkaste familj som går på Sveriges Television. Där det ägg. Någonting ska jag ha tänkte jag för mina skattepengar. Då <laughs> valde jag ut det programmet. Um, och då var det en massa olika människor som tävlar. Och De som vann så här, de två första avsnitten, typ alla tävlingar, de, ja, dels så äter de ju råägg ägg. Då, så de, de bara öppnar det, äter det. Sen kastar de in skalet i munnen och tuggar på också för att det innehåller en massa nyttiga grejer. Mm. Men inför varje tävling när alla står och värmer upp och tränar och grejer, då sitter de och käkar ostbågar och garvar åt de andra. Och sen vinner de rubbet. Fantastiska människor. Från, från Värmland såklart. Ja, såklart. Uh, ja, nej, det verkar inte bara vara råägg i den här boken, utan det verkar vara olika äggrecept. Men framförallt så verkar det ju vara motivation och det verkar mm. vara inspiration. Eh, texter om varför man ska äta ägg helt enkelt. Men jag tycker och, och... det låter som en kul bok hur som helst. Ja, ja, alltså, det är det? Kul bok och bra, en bra, ett bra budskap. Mm. Som går tvärt emot mycket av det jävla elände vi, vi ser och hör idag. Så att absolut ska man köpa den och ge till antingen till sig själv då, eller till någon som kul behöver procent. Oh ja, oh ja. Jag skulle behöva en. Ja. Alltså, jag vill gärna ha en. Så skick, att om någon gör en beställning och skriver att den är till mig. Är det till mig? Magnus Söderman heter jag. Björn Björkqvist. Ja. Jag kan ta en också. Dan Eriksson. Det var det var Bara innan vi lämnar äggen. Har ni provat att slonka råägg? Ja, när jag såg Rocky så gick jag ut i köket och slonka. Det var på, det här nu, nu är vi på 80-talet tror jag. Det var inte gott alls. Det var som att... Björn? Ja. Nej, nej, jag har sett människor göra det och mått illa. Jag har provat det också ett gäng år sedan och jag svalde inte. Du, okay, du sväljer inte råa spottar. Jag spottar ut helt enkelt. Men Det är, Men, ju, som, det är ju som någon form av snor. Liksom. Ja, nej, det är väldigt, jag tycker väldigt mycket om ägg. Alltså, alltså, man kan ju göra mycket gott med ägg och därför är det, också det där, en superbra bok. Då. Men roa ägg, nej jag, jag hoppar det. Och, jag har andra saker jag kan förbättra i min diet innan jag börjar gå på att förbättra äggen så mycket. Känner jag. Nej, jag känner att det börjar bli dags att slonka ägg. Jag, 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 jag vet inte om jag ska göra det före för min morgonyoga. Kan inte du slånka vaktelägg? Swisha gärna vaktelägg slonkade Eller ett strutsägg. Ja, strutsägg hade varit för det? För fan, och slonka det. Vet, man tar en sån här ölseidel alla tio liter i Tyskland och bara i med ett ägg. Mm. Jag tar ett ägg om dagen. Och de bara, men du är helt sjuk människa. Ja, men det är för att det är ett strutsägg. Mm. Det är sjukt. Sjukt att jag har en struts då, som ska värpa det här. och de får brottas med strutsen. <laughs> ja, vi får se hur det blir av det här helt enkelt. Det rör på sig på den geopolitiska scenen. Det är riktigt, riktigt sura miner eh, mellan Frankrike, USA, Storbritannien och Australien. Eller ja, mellan Frankrike och resten kan man säga. <här> um, Kina och Ryssland är rätt sura också. Uh, vi kommer nog till det. Men det handlar ju om den här nya ubåtspakten uh, som Storbritannien, USA och Australien har ingått. Där USA uh, ska vara med och leverera ett gäng um, kärnbränsledrivna ubåtar um, till Australien. Uh, och Det säger, okej okay, det låter inte så konstigt, uh, vad det handlar om och varför Frankrike är så sura är för att Australien hade redan ett avtal med Frankrike om att producera ubåtar. Dock ville Frankrike inte uh, producera kärn Eh, vad säger man, kärn, kärnkraftsdrivna ubåtar utan hade då någon annan diesellösning eh, som man hade kommit överens om. och Vi kan komma till varför det sen. men eh, Då har alltså Australien bakom ryggen på Frankrike under åtminstone ett halvårs tid arbetat fram den här dealen med USA och Storbritannien. Eh, och eh, säger nu upp avtalet med Frankrike, eller liksom struntar i att hedra det, den mm. överenskommelsen, och handlar istället från USA och Storbritannien. Eh, och Frankrike menar ju att de har redan gjort stora investeringar för att kunna leverera det här till Australien. Och Det handlar om hundratals miljarder i orderbelopp som man väl mer eller mindre har budgeterat för, för framtiden. Eh, mm. Och Det här är ett hårt slag mot, mot Macron och, och Frankrike generellt. Um, så att Frankrike, riktigt, riktigt sura, kallar hem sina ambassadörer från USA och Australien. Uh, och det är första gången man har kallat hem sina, um, sina ambassadör från USA. Mm. Um, och det det är ju, kan ju låta, men vad betyder det? Ja, men det är ett ganska så här starkt diplomatiskt vapen att visa att alltså, det är typ steget innan krig. Mm. Och, ju mer man läser om det här och analyser och så, så inser man också att det här är något som, för, hade det hänt för 120 år sedan, då hade det, det här betydt krig. Ja, ja. Nej, men det är jätteallvarligt på det sättet. Men, men Jag ser någonting helt annat. Eller, inte någonting helt annat. Men... Jag ser dinosaurier som... Ja. Är <laughs> jag ser ett land som heter Sverige. Nej, så här, Det, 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 det är stora och intressanta i det här det är att vi kanske också nu ser ett, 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 ett liksom geopolitiskt skifte. Eller det är ju det vi ser från, från Europa till stor del. I alla fall vad gäller USA. Och, och Det vi ser är ju att man på riktigt är bekymrad över Kina. Och Det här handlar ju om, att, att, det här handlar om ett försvarssamarbete som jag tror man kommer lägga mycket mer energi på än till exempel att bry sig om Ukraina eller Europa framledes. Det här är, det är fortfarande ett, ett område där USA har väldiga resurser. Alltså Deras, marin, äh, deras flottstyrkor. Äh, de har ju fått på nöten lite, lite sådär på senaste tiden rent generellt, men flyg har de och de har flottan. Äh, så det är utomordentligt alltså bra för dem att göra det här. Det handlar inte bara om ubåtar. Det handlar om att hela Indiska oceanen och Stilla havet blir, blir den nya geopolitiska liksom, hotspoten medan Europa hamnar i bakvattnet. Uh, och Det är för att man får tillgång till eller ska finnas i närheten av Sydkinesiska sjön. Uh, mm. och Kina har redan sagt det här. att uh, Det här kan sluta med att Australien hamnar i krig. Mm. Om, det blir, om det blir krig i, i området. Då är de liksom det som de som ligger närmast. för De ingår i detta. Uh, och Det är här allting bara skiftar. Över en natt så skiftar allt. Um, och, och Jag vet inte exakt vilka konsekvenser det kommer att få. få. Nej, vi ser ju också till exempel att Kina har, har enorma Uh, satsningar i Sydafrika och liknande. Alltså, de har ju sakta men säkert etablerat sig. Uh, och, och Nu slår man till lite grann där, de, uh, fortfarande, där det finns möjligheter också. och Det är ju det, det, den här, det här området. Uh, mm. uh, sen ligger ju Storbritannien uh, väldigt mycket i, i Europa. Uh, men det är fortfarande en, en nation som är... Uh, liksom uh, Trots att den inte har sina kolonier så har den fortfarande den Alltså Det är en sån nation fortsatt i vilket fall som och helst. Och absolut en självbilden måste man också o ja, veta. -ja. Och ja. Ja, dessutom lämnat EU nu då. Som, precis. Som gör, precis. EU står helt utanför där. Ja. Men det här. Det visar ju också återigen att, att ja, EU, liksom vad är det? Va, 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 vad blir det av det här? För att USA, och Det här öppnade ju Donald Trump upp för. Han, han ville ju i princip liksom lägga ner NATO. Mm. Uh, och, och Lite grann så jobbar, jobbar de vidare på det sättet. Det, det lovades ju uh, friskt om att USA minsann skulle uh, ha tillbaka relationerna med sina forna och nu blir det ordning och reda igen och så vidare. Men, men man tar chansen för att det är redan så pass skadat och det kanske är också så att de inser att nej, men det, det här är en bättre väg för oss. Um, och, och man, man, man tillmäter inte Europa Alltså, nå vidare, eh, vidare stabilitet säkert. Eller så. Man har gjort sina analyser där också. Jag tror att det är mycket sånt som, som blandas in. här. Mm. Ja, alltså, och det finns ju flera perspektiv på det här. Eh, och jag har gjort mitt bästa för att försöka läsa liksom, både då, eh, från den här eh, pakten eh, som då kallas för Aukus deras perspektiv. Alltså varför Australien gör som de gör och varför USA gör som man gör. alltså Nominellt, det man säger åtminstone. Sen kan vi ha teorier om annat. Hur reagerar Kina på det här? Vad har de för kritik? Hur reagerar Ryssland då som ju såklart ser att nu, nu liksom Nato flyttar fram positioner och man har ju ett ganska starkt samarbete med Kina från Ryssland. och så så Det har varit rätt intressant att försöka förstå hur man ser på det här. Men om vi bara varför gör Australien som man gör? Eh, och Det som de själva menar och som Kina-kritiker menar är just att det, det här handlar om Kina. Och, eh, man menar att Frankrike, och Tyskland och EU mm. har blivit allt mer Kina-vänliga. Man har velat få ett nytt handelsavtal med Kina. Eh, och att Det här skulle vara anledningen till att Frankrike inte ville hjälpa då Australien med atomibåtar heter det riktigt ordet. Eh, kärn, kärnkraftsdrivna atomubåtar. Um, och, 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 men, eh, och att det här är då en, en viss flathet som man ser det då gentemot Kina. Samtidigt som man menar att Kina under eh, lång tid, senaste eh, två åren ungefär, har eh, varit oerhört starka alltså påtryckningar mot Australien. Man har eh, trappat upp närvaron i Sydkinesiska havet. Eh, vi vet att man har gått hårdare åt Taiwan. Eh, man har skickat in fartyg på japanskt vatten. Det finns alla de här eh, bitarna som gör att eh, Jag skulle säga Australien, ja, men kanske framförallt USA är väldigt rädd för vad Kina håller på att göra. Mm. Eh, och, och att man ska kunna springa om USA faktiskt som, som supermakt eh, väldigt snart. Mm. Eh, och Därför så vänder sig då eh, Australien till Eh, eller jag tror att snarare det var USA som kontaktade Australien. Eh, men man då ser då att ja, men då kan vi få de här atomibåtarna eh, och eh, vi får det här starka stödet i ryggen. för man, det, är också, det är också det här säkerhetssamarbetet. Det är inte bara mm. köpet av atomibåtarna. så Man får plötsligt hela eh, liksom amerikanska styrkan i ryggen. Och, Säger man vill om vi är någon fransmän, men de är inte kända som liksom, <går> bästa soldater. Käka baguetter kan de, men, krigen, ja. <går> Nej, men de, Även om det är ett litet land. Och det, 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 det vi såg till exempel, och det, det är faktiskt sant idag också. Om man tittar på världskriget, det, det som gjorde att USA vann, det är att det är så jävla stort. Ja, och det är det som är problemet med Kina också. Det är sin helvetes helvete stort. Och de, de har en massa människor. Det går att skjuta in människor i köttkvarnen. Och de har naturresurser. Frankrike. Eller vad du vill, har ju inte det. Uh, och och liksom EU som sagt uh, har ju också visat sig vara en jävligt svag uh, statsbildning. Mm. Uh, och så vidare och så vidare. Så att, nej, jag, jag förstår varför de gör det också. Uh, och, och Jag tror att de vill lämna den gamla världen bakom sig. De är, de är trötta på det här. Uh, jag menar, USA, liksom det sista nu, liksom slutgiltiga jävla nederlaget i Afghanistan. Dags att börja på ny kula. Och det intressanta med det är frågan vad händer mer i regionen? Vad händer i Mellanöstern? Hur, hur, hur kommer det här på sikt påverka Israel? Vi ska komma ihåg att Israel existerar på grund av att USA är världens mäktigaste militär. Punkt. Mm. USA är snart inte världens mäktigaste militär. Punkt. Vad fan händer då? Och det är det här som ska bli intressant att se. Håller USA på att helt liksom, om, omskapa sig till någonting helt annat? Har man, hur tänker man? Det är de frågorna, rent geopolitiskt. Vad händer i Mellanöstern nu? då Vad händer i de regionerna där man tidigare har varit involverad? Man har varit involverad i hundra år. Liksom. Mm. Um, imperiet håller ju på att falla samman och nu, nu satsar man här. Men, man, precis ja. för att Du nämnde Ukraina och Ryssland Och så tidigare. Men det är också så att kan man stoppa ökat kinesiskt inflytande i den här regionen så stoppar ju det också Ryss, alltså Det finns, Det är ju en, en, liksom en, en struktur som växer fram här med bland annat då Kina och Ryssland um, som ett maktblock. Um, som USA såklart är, är livrädda för. Och det som händer nu är att Australien på allvar då ansluter sig till... Det blir den här anglo, anglo verkligen, mm. um, där man nu inte verkligen. Det här också, EUs roll blir så intressant. för vad EU, kan man säga nu till viss del tappar Australien som den här starka samarbetspartnern. Oh ja. ehm, medan de då söker sig till den amerikanska världen. Ehm, och det här är ju också, Samtidigt som Storbritannien har lämnat EU, eh, och för mig är det här också en rörelse för Storbritannien. Man har ju varit väldigt tätt sammanbunden med, med USA under lång tid. Men det visar ju, liksom, man, man bekänner ju färg på vissa sätt. Här, liksom att, nej men ja. nu, vi har det här samarbetet. Och, Uh, vi är en del av det här maktblocket. EU har ju åtminstone nominellt, och vi får utgå ifrån det igen, velat bli ett, ett eget maktblock. Alltså, um, visserligen har man alltid stått liksom, USA och NATO nära, och så vidare, mm. det så här, men, men att kunna liksom hävda sig och stå på egna ben. Um, det har åtminstone varit drömmen för de tyska eu och så där. Det är, att man då Genom att få ett enat Europa så ska man kunna vara den här maktspelaren. Det som händer nu det är ett hårt slag mot EU som maktspelare. Ja, men det, det är också att det här är naturligt. Ja, ja, de borde sätter komma. Ja, det är en anglosaxisk ja, sfär. Ja, USA, Storbritannien, Australien. Det är anglosaxiskt ja, i allt väsentligt. Fransmännen Uh, och, och så har du några till. De, de sitter, alltså, du kan, EU, det, det blir inte bättre än... Alltså, Biermanerna håller ihop. Delvis har vi ju inblandning naturligtvis med den anglosaxiska sfären. Sen har vi den latinska och så vidare. EU kan inte bli den här uh, liksom, statsbildningen som de hoppas på. Det går inte. Det kommer inte fungera. och Det ser man ju nu. Britterna är ju långt mycket, uh, långt mycket mer glada över att uh, vara tillbaka med, med staterna och nu Australien. Det tycker de är skitbra. I. Uh, för de har aldrig haft med Europa att göra. De, har alltid, de, har liksom inte, de är inte en del av Europa. Och, och Sydeuropa har alltid varit Sydeuropa. Va? Och, och så vidare. och Så vidare. Så att, nej, det här är ju bara ännu ett, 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 ett tecken i tiden på att det där inte heller kommer att hålla ihop. Um, och, och det intressanta blir att att se då, vad, vad det här för konsekvenser. Och, och som de, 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 de har ju rätt i att Merkel och de har ju varit jävligt eh, t, liksom, tafatta mot Ryssland. Uh. Eller, eller kloka. Det, det får man väl välja själv. Då. Men det har inte varit så här. Så här ja, men vi ska ha den här gasledningen. Så de har ju gjort sig beroende av eh, Ryssland på, på många sätt och vis och, och inte alls tagit den hårda ställning som, som det USA har velat. Mm. Och Det kan vi tycka är bra. Eller så tycker man det är dåligt. Skitsamma. Det har de gjort. Och, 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 då, då känner vi också då, USA kanske att nej, men då, då går vi vår väg. Då. Och Det är så här det blir. Och Det här är vi spott. Man går sin egen väg och man söker sig till de som är den närmast. Och Det är därför vi omedelbart bör titta på ett, ett nordiskt försvarssamarbete eh, hellre än ett, ett eh, europeiskt. Mm. Och då menar jag också norra Tyskland, och, eh, ja, så att Sverige får innan havet igen. Jo, men så, absolut. absolut, det, det är ju det allra bästa. Samtidigt så har vi ju den här förändringen som ändå pågår i alla länderna också. Alltså det det är folkutbytet som pågår. Mm. Just nu så är ju makten, alltså den amerikanska makten, även om det kanske inte ser ut så, men det är ju till stor del vita män och judar. Mm. Men judar från Europa. white to me! Ja. Storbritannien, samma sak. Australien, Europa också. Det är vita människor som, som styr till stor utsträckning fortfarande. Men så kommer det säkert inte se ut om kanske 50 år om det här folkutbytet pågår, utan då kommer det vara helt andra typer av människor som sitter i, i, i maktens um, Absoluta centrum och, och då kan det bli helt andra allianser det handlar om också därför att eh, de alltså. Om vi säger ett Sverige som styrs av. Um, uh, Hanif Bali släktingar mm. och, och ett uh, Danmark som som styrs av uh, kurder kommer man kanske inte så bra överens. Man kanske blir krig då, mellan de två. Så kommer våra barn kallas ut uh, till att slåss för bara, den, vi har alltid varit kurder. Vi var alltid kurder. <laughs> ja, de tittar vi på gamla tavlor och bara, jo, men vi slogs ju mot danskarna på den tiden också. Ja precis, det är så, samma fan. Är kurder. Uh, Nej och, Det här kan också få... Uh, vi får ju se, nu, nu är fransmännen förståeligt uh, väldigt upprörda. Uh, mm. så att, och du, vi får se vad som liksom kan gjuta olja på vågorna och så där. Men jag tycker det var intressant, um, det publicerades en intervju i, i The Observer um, där Kim Wilshire har intervjuat Lord Peter Ricketts uh, som är tidigare uh, brittisk ambassadör i Frankrike och har jobbat på um, utrikesdepartementet kan man säga det, Storbr Storbritannien. och så där. Han är en lång, lång diplomatisk karriär. Eh, och han eh, ska bland annat... Sagt, och det här kom inte med i intervjun, men hon skriver om det på Twitter. Eh, att eh, fransmännen eh, känner sig såklart väldigt svikna och att man frågar sig själva nu, vad är ens meningen med att vara eh, allierad med NATO? Om det här är hur USA behandlar oss. Och, och Det är det här man måste se också. att Här är då NATO-länder och där USA för att Det här avtalet med Frankrike det var ingen hemlighet. Det här har varit offentliga uppgifter. Alltså det, mm. jag vet om. Och Att USA då, som ju är liksom Natos kärna, att de eh, går bakom ryggen och förhandlar bort det här avtalet för Frankrike, alltså det är ju väldigt allvarligt. Det går inte att komma ifrån det. Eh, och eh, det, Jag har hört från en annan person jag talar med som är eh, väldigt eh, insatt i liksom geopolitik och så här, som jag pratade med tidigare idag. Alexander Markovic, för de som har följt honom, eller unga österrikiska identitären. Han sa till mig också att man har hört från flera i Frankrike som han har kontakt med att det är liksom snacket direkt nu att vi måste ut från Nato. Alltså politiker mm. som säger det. Att vi måste lämna Nato. Om det kommer ske i en annan fråga. Men jag förstår att det är den reaktionen som blir. Och jag har ingen sympati för Nato eller för Emmanuel Macron. Men det man påpekar också är att man har valet nu i april nästa år. och Det här är ju, alltså, det här är ju en stor eh, skämskudde för, eh, för Macron. Mm. Och, um, som han, nu ska han försöka få upp en budget och man, de har gjort stora investeringar som de nu inte kan använda sig av. Han har blivit förutmjukad offentligt. för Det är ju verkligen vad han har blivit. det här är ju ja, så att, uh, Fransmännen uh, de är arga. Ja, men förstå, uh, förstå det här. och Det här tror jag är liksom ytterligare en lager på detta. Trump uh, han ändrade på allt. Trump satte igång en process. Alla som hoppar av Trump-tåget uh, gjorde det av sina skäl. Men man måste, och vi har alltid sagt det, man måste se Trump ur ett perspektiv. Trump satte igång en process som fortfarande pågår. Ingenting är som det var. På det sättet. Visst, Frankrike har tidigare jävlats lite genom att inte gå in och kriga i Irak och så vidare. Men det har varit en... Det här med Nato, det här med liksom väst mot öst. Allt det här har varit väldigt tydligt. Det har varit så. Uh, och, och helt plötsligt så kom Trump och sa bara äh, vi skiter i något och vi gör så här. Och, så, och så allt var så vad fan händer? Och helt plötsligt börjar folk tänka själva. Det, det är lite, inte vet jag, liksom, och nu blir de... Liksom, ja, men okej, hur, gör, hur går vi vidare nu? Och våra ledare så kallade, våra ledare i Europa de, de är fortfarande yra höns. Men det är klart att, att Frankrike till sist okej, men vänta nu. Det bara händer saker överallt och säga okej, okay, hur man är sig själv närmast. Jag tror att du kommer få se det uh, på många platser. Att, att man precis som USA, Australien och, och så där nu. Ja, Storbritannien tänkte ju så. Vi lämnar EU, vi är oss själva närmast och så söker vi andra allianser. Det är ändå fantastiskt roligt att, att uh, på valnatten eller några dagar efter valet, snarare när det stod klart att Trump hade förlorat, så ju alla Europas politiker och förklarar att nu har vi fått en vän ja. i Vita huset. Jag. Precis. <hans> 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 Fick de. Nej, för jag såg ju makten i uh, den djupa staten i uh, Uh, USA har ju också gjort analysen att okay, all, Trump satte allt på ända. Vi kan göra vad vi vill. lite grann som att bli dumpad. Du kan mm. göra vad du vill. Du, du är tillbaka din frihet. Du kan gå åt alla möjliga håll och kanter. Uh, eller så kan du fortsätta söka de, de liksom destruktiva förhållandena du hade. Uh, men USA verkar gå Så får vi se Frankrike. Och så, jag tror att det, liksom, det, kan, det kan dröja 50 år, men det finns en sån här en sån ett frö av att vad fan. Nu kan vi göra något annat. Jag tror att det kommer hoppas på det tåget av andra också. Mm. Det är så Jävla fult av USA. Alltså, det är skitfult av USA och Australien. Ja, det är som med jo, sina egna tyckte... allierade. Liksom. Ja. Det, ja. Man kan ju tycka massor så här, och att man kan ju också tycka att det äh, är inte Frankrike lite gnälliga. Så här, de, jo, de är ju gnälliga. De också. En affär och de bara, nej, då ska vi ta hem våra gubbar, vilket drabbas av det. Våra landsmän. Freedom hem. fries, <laughs> säger jag. Ja, nej, men det fick det, de vet det inte dock. Det som ändå är intressant är de här nya maktblocken som växer fram. För att det har inte varit sunt under en period där USA i princip själva har varit uh, det enda maktblocket alltså efter Sovjetunionens fall, utan det, det behövs åtminstone två tre. Uh, sen är det ju kanske olyckligt för, för vår del av världen att vi inte är en del av det. det vi kan konstatera att om du vill äh, ha trygghet och lugn och ro i framtiden då är det Sydamerika som vanligt. Det där jävla landet har jag alltid varit inblandat i någonting. Sydamerika är inte ett land vill jag tillägga. Ah, ja, men alltså... Men landmassan. <här> landmassan, Sydamerika. Välj inte knarkställena äh, utan lite längre ner. Det har inte, de har haft lugnt, lugn och ro hur länge som helst. Fantastiskt. Inga världskrig har drabbat dem. Nej. Ja, det är sant. Jag, vet. Ja, men jag läste också i um, kinesiska Global Times som är en partigodkänd <laughs> uh, dagstidning i, i Kina. Lite uh, som SVT kan man säga. Ja, ungefär. Lite som uh, Svegot, va? Ja, också och de menar va? De, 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 alltså de skriver ju ett kinesiskt perspektiv och som sagt för Kina har det ju varit bra att Australien inte har kunnat få några atomubåtar och Det är ju därför återigen, det är ju därför Australien sagt att ja, vi måste ha det. och Det är därför USA kan komma in. Ah, Frankrike och Tyskland vill inte, för de vill inte förstöra relationen och försöka bygga med Kina. Mm. USA vill trycka undan Kina. Mm. Eh, det är ganska enkelt. så att Kineserna nu, säger, de, tycker ju, de försöker ju nu eh, liksom bygga upp idén om att Austral... Australien är de stora förlorarna här. De blir väl lurade av USA. Det här kommer att bli svindyrt och det kommer liksom inte... liksom de här atomibåtarna är ändå inte bra i det här havet och de kan inte gå på så grunna vatten. De har inte saker. saltvatten. <laughs> Ungefär. Alltså det är så här... Analysen är verkligen, bara... ni blev lite lurade, det kommer att vara dyrt och ni kommer att inte kunna förklara det här. Ganska mm. roligt. Det finns säkert någon poäng i det där, men allt är så svårt att läsa um det här liksom statsgodkänd media från diktaturer och försöka liksom ta det seriöst. Man sitter ju alltid och drar i ögonen också när man läser det man skriver. så att man ska se ut som. det Konstiga ja, ja, eh, Alltså Kina är också... Det är inte så imponerande, alltså, De är många och sådär, men det är inte så jävla imponerande ändå. Alltså, jag, jag förstår att de fruktar. För att tror amerikanska... ni att Kina fejkar sin folkmängd? Ja, det tror jag. jag tror de fejkar det mesta. Jag... Ja, de är de, Ska denna, vi inte... eh, detta fick jag från Filip och Fredriks podcast. <laughs> det här, jag vet inte, på något sätt kom de in på att det var någon som hade, kines som hade sagt någonting. Att man, man alltså grovt överdriver hur många kineser det finns. Att det är en så viktig del av dels ens identitet, men också för att vara en maktspelare. Alltså, mm. att Det är många, men att Indien sedan länge har gått om eh, Kina. Eh, och Det är ju väldigt svårt att kontrollera. Alltså... Ja, kineserna, kommunistkina har ju varit knepigt hela tiden och att det skulle bli bättre nu, det tror jag inte. Klart att de gör det. Ja, alltså, det, det är väldigt mycket, väldigt mycket sådana här, vad ska man säga, det är väldigt mycket kuliss som jag förstår det. Om man tittar på vad, nu kommer säkert någon så här kina älskar det, så nu det är det inte jo, det är det. Det är ganska, alltså det är så här, okej, okay, de är många, de har liksom Kalashnikov och så där och det ser flådigt ut, men det är inte så jävla avancerat allting och det är därför du är rädda. För att, säg vad du vill, men Storbritannien och USA, de har ganska schyssta grejer i sina båtar. Deras, liksom, även om svenskarna gav dem på tafsen och sänkte den hel jävla flotta för dem med våra liksom, kustubåtar, va? men i alla fall, det är en klassskillnad. Det är det fortfarande. Det, det kommer dröja innan USA liksom är, är på så pass i bakvattnet. Och nu försöker man göra allt. Men man måste att det här ger också pengar. Det här ger utbyte. Det här ger uh, att, att det blir aktivare. Alltså att, att utvecklingen av nya vapen och AI och så vidare som är inblandat här. Det, det får ju ett, en högre prioritet när det pumpas in pengar när de börjar jobba tillsammans, när de har samövningar och vad det kan vara. Mm. Det är också ett sätt för USA att, att säkerställa att de inte hamnar på efterkälken. Uh, och, och De inser ju att Kina är ett problem, uh, i, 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 inte i varandet men i blivandet. Uh, och, och Man vill tä täppa till det där också. Uh, och, ja, lite beroende på hur starka Kina egentligen är så kommer de svara på olika sätt. Mm. Ja, men hade de varit så starka som de själva är sken av då hade de bara gjort en blockad. USA hade varit tvungna att backa direkt för att de kan inte vinna det kriget. Det kommer de inte göra. De kommer skälla och bråka. Än så länge är nog USA-herre på trappan. Idag när den här podden kommer ut måndag den 20 september, alltså Weltkindertag, <laughs> så är också sista dagen att anmäla dig till. Jag till medlemsmiddag nu på lördag. Eh, på lördag är vi medlemsmiddag i Svenskarnas hus. Vi tre kommer såklart vara där eh, och ett eh, helt gäng eh, medlemmar. Det går, finns fortfarande platser kvar, så att gå in på friasvenska.se eh, som du är medlem i det fria Sverige och boka din plats. Eh, delta på middagen. Vi kommer där att berätta eh, våra eh, mycket intressanta planer för valåret 2022. Eh, och du kommer ha möjlighet att vara med och påverka och Ja, ser lite grann i vilken riktning vi går. Um, så att Jag ser verkligen fram emot att träffa så många medlemmar som möjligt nu på lördag i Svenskarnas hus. Alltså In på friasvenska.se, boka din plats sista dagen idag, måndag 20 september. Um, idag måndag är det också livestream klockan 21 ikväll på bland annat YouTube och Odyssey. Um, så um, kommer vi tala då om terrorn från vänster. Och jag ska berätta lite om vad som händer i Tyskland. Det pågår en, en stor, spektakulär rättegång eh, just nu och där det i helgen hölls solidaritetsdemonstrationer för eh, de åtalade, alltså där eh, AFA var, helt enkelt var ute i Leipzig och slog sönder delar av stan för att visa sitt stöd till eh, vålds, sina våldsvänner. Eh, men det går djupare än så. Det går långt in i maktens korridorer. Det, det ska jag berätta mer om ikväll. Um, och imorgon tisdag så kommer ett nytt avsnitt av På gamla och nya stigar som kommer att handla om romanen Dr, Jack Dr. Dr. Jekyll, och Mr. Hyde. Dr. Jekyll och Mr Hyde. Har ni läst den, Björn, Magnus? Nej, Nej jag har ju inte det. Alltså, det är en klassiker. Jag har inte heller läst arg. den. Man kan ju historien lite grann men man har inte läst den. Nej, för det dyker upp i många andra filmer och berättelser, själva temat. Va? Mm. Ja. Ständig referens. Ja, det det är det. Eller hur? Men jag har ju själv refererat till det många gånger. Ja, ja. <laughs> ja, men det är ju som Dr Jekyll och Mr Hyde. Det vet ju du inget om. Du har inte läst den. Man bara, nej, jag är en sopa. Okej, men om du har läst den eller inte har läst den och vill förstå den lite bättre så kan jag vara rätt säker på att den här podden med Jalle Horn och Robin Holmgren eh, kommer ge dig en hel del. Nästa vecka kommer ett superspännande eh, avsnitt av På gamla och nya stigar med en mm. ja, folkkär trubbadur kan man säga. Men eh, det är förstås Mm. Tack för att ni har lyssnat. Du som är stödprenumerant, du hör oss senast på torsdag igen. Annars är det nästa måndag som gäller. Ha det så